have problems with our engine. Please go back to Snow on London. 751, roger, turn right at the 18. We're maintaining heading right now, but we are trying to make a restart of the engines and make a slow turn to the left. Oh, man, can I hålla höjd då? Ska han in kanske? Jag vet inte. Vi kan ta till vad som helst. Han har på att starta och motorn här på 700 fot. Han är ju 700 fot och lam nu. Ja, men det vet han. Har du dragit larmet? Nej, visst det. Men vi måste... Stockholm, Scandinavian 751. Vi havererar i marken här. Han havererar.